Hej och välkomna till en krönika om en särskilt uppmärksammad krönika ifrån vår krönikör Jenny Strömstedt. Hon skriver idag på Expressen, den här krönikan, om att en man bara behöver andas ansvar. Det rör sig om Sven Melander, skådisen från 80-talet, som för en tid sedan la ut ett ungefär två minuter långt klipp på sin blogg, där han gick ut och stött popstjärnan Sara Larsson som ju fått motstå mycket kritik efter att hon på sin Twitter, eh, ja, gjorde det tydligt vad hon tyckte om den våldtäkt som ägt rum i publiken, mitt framför hennes scen, när hon uppträdde på Bråvalla. Hon har ju kritiserats för att skuldbelägga alla män för de våldtäkter och övergrepp som begås och eh, har fått utstå extremt mycket kritik för det. Sven Melander gick ut i det här klippet och försvarade Sara och sa att om man känner sig skuldbelagd så får man helt enkelt behålla den skulden. För att det handlar om att ta ett kollektivt ansvar. Jenny Strömset har skrivit en uppmärksammad krönika om det här som många anser är träffsäker medan andra är kritiska mot den. Vi ska börja med att lyssna till Sven Melanders klipp. Det finns, det finns tusentals, för att inte säga miljontals saker som man kan reta sig på, som gnager som man kan hetsa upp sig över, som man kan till och med bli förbannad över. Jag menar, en regnig sommardag, bensinpriset, Putin, Trump, Hillary Clinton, kriget i Syrien, skatterna, vad fan som helst va. Därför är det för mig en fullständig gåta att en oroväckande stor del av svenska män kasta sig över Sara Larsson. Som om de, de inte har någonting annat att hetsa upp sig över eller bli förbannad över än Sara Larsson. En ung begåvad svensk kvinna som har blivit ursinnig över de övergrepp som begås mot eh, unga kvinnor i Sverige. Det är fanta med obegripligt! Och utan att egentligen begripa det så hamnar ju alla de här männen, de hamnar ju på så in i helvete på fel sida. De hamnar ju någonstans på våldtäktsmännens sida. Och även om du skulle känna kollektiv skuld så känn kollektiv skuld. För det är ju män som våldtar. Vi är alla män och vi borde liksom titta på det. Varför blir det så här? Vad kan jag göra åt det? Hur kan jag uppfostra mina barn, med pojka, pojkar, till att bli någonting helt annat? Det är ju det som är grejen. Inte fan är det Sara Larsson som är problemet. Det är ju vi! Enorm spridning och vår krönikör Jenny Strömstedt gjorde slag i saken och uttryckte sin mening i dagens krönika. Alldeles strax ska vi läsa några av de kommentarer som har kommit upp kring den här. Men först vill jag läsa slutet av Jennys text. Hon skriver så här. Sven Melander är inte bara mannen som introducerade ballongdansen i svensk TV. Han är alla män som är hederliga, fördomsfria medmänniskor med mod och och som har en vilja att förändra. Det här gör mig lycklig, även om ironin är stor. Så många kvinnor gör så mycket, men en man behöver bara andas ansvar så blir han en del av en revolution. Vilket gör det mycket märkligt att så många män fortfarande tycker att problemet med sexuella övergrepp inte vilar på dem. Det är inte Sara Larsson som är problemet, för att citera Sven Melander. Ja, hela krönikan kan ni naturligtvis läsa på expressen.se om ni inte redan gjort det. Det är nämligen många som har läst den. Ett en person som har gjort det är Nikolas Major som skriver “Delas säkert friskt idag” Mycket välformulerat av Jenny Strömstedt. “Känner ni ansvaret bröder?” Ja, och vi har Camilla Svensson som skriver följande. “Dags för fler att våga ta ansvar när det gäller jämställdhet och civilkurage. Tack Jenny Strömstedt. En man behöver bara andas ansvar.” Så har hon länkat till artikeln. Eh, Tobias Kroby skriver briljant av Jenny Strömstedt i Svalvågorna efter Melander Larsson-debatten. Ronny Persson skriver att han fattar fortfarande inte att det är okej okay att skuldbelägga alla män. Det här argumentet på grund av att Sara Larsson då på sin Twitter skrev att hon hatade alla män, eftersom en känsloyttring en efter att det stod klart eller det blev offentligt att det hade begått en våldtäkt i publiken framför scenen där hon alltså sjöng. Och sen har vi Kulturlibertarian som skriver, här förklarar Jenny Strömstedt varför män som vuxit upp med ensamstående eh, mödrar våldtar mer, skriver Kulturlibertarian. Eh, och sen har de citerat eh, själva texten, att eh, just det faktum att man måste uppfostra sina söner till män som inte begår övergrepp, som inte har sex med en tjej som fyller sover i tältet på festivalen och som inte tror att ett tajt linne är en uppmaning att tafsa. Det är ansvaret vilar på kollektivet män. Och sen har vi eh, Bosse som svarar den här tweeten och, und, och säger, undra bara när eh, Melander blev expert på något. Ganska sarkastisk kommentar där på slutet. Fortsätt att eh, diskutera eh, och eh, kommentera Strömstedts eh, eh, kronika Fortsätt även att, eh, att kommentera våra andra krönikörer så kommer vi i framtiden att behandla och prata om dem här i Expressen TV.